De som tar nya bolån lånar väsentligt mer i förhållande till sin inkomst idag än för 4 år sedan. Det visar Finansinspektionens årliga kartläggning över svenskarnas bolån. Det är allt fler som blir högt skuldsatta. De är egentligen inte oroliga för att de inte kommer klara att betala sina skulder, utan det handlar ju mer om att vid kriser kan man behöva dra ner på konsumtionen mer än annars, så ekonomin i sin helhet blir mer sårbar. Trots att många sektorer i svensk ekonomi har drabbats hårt av restriktioner och många har förlorat inkomster, så har pandemin inte gjort att svenskarnas benägenhet att låna har minskat. Tvärtom. Vid en titt på hur bostadslånen fördelat sig sticker tilläggslånen ut. Alltså lån där man utökat det lån man redan har. De används ofta vid renovering och tillbyggnad. Ja, det visade ju undersökningen också att tilläggslånen har ökat, och det är väl inte heller förvånande. Vi har ju sett under fjolåret och under pandemin att bostadspriserna generellt har ökat väldigt mycket, efterfrågan på boende, men också att efterfrågan på renoveringar har ökat ganska kraftigt. Så av de här totala nya bolåneutlåningen så är ungefär 15% tilläggslån, så det är en högre andel än året innan. En av de vanligaste frågorna en ny bolånetagare brukar ställa är hur man ska göra med räntan. Rörlig eller bunden? Historiskt sett har den rörliga räntan lönat sig, men den senaste tiden har den bundna räntan legat lägre än den rörliga. Ja, en sak som sticker ut är att det är fler nu bland de nya bolånetagarna som binder sina bolån som har bundna räntor. Det är varannan som har en räntebindningstid på mer än ett år nu. Så det är en tydlig uppgång från tidigare år. Den 1 september så återinförs ju amorteringskravet. Hur har det fungerat? Ja, det har ju inneburit att en del har kunnat pausa sin amortering, och det är ju bra i en kris för att hålla uppe konsumtionen i helhet. Men sen vill man ju nu dämpa uppgången i bostadspriser och skulder. Så nu är man tydlig här med att meddela att det kommer tillbaka efter sommaren.